Välkomna till Samtal med samhället. Jag heter Kristoffer Jarnvall och jag träffar med jämna mellanrum intressanta människor och pratar med dem. Syftet med det här programmet är att man ska föra en intressant dialog och att man ska få prata till punkt. Och idag så tänkte jag att vi skulle prata om tobak. Philip Morris är ett företag som sedan mitten av 1800-talet har tillverkat tobaksvaror. Men idag kommer man att gå över till rökfria produkter. Philip Morris International, PMI, kommer vi att kalla det för. Ett resultat av att det gamla bolaget delades 2008 i två varandra oberoende delar. En i USA och en i Europa och övriga världen. PMI, som är den nya delen, kommer att sluta sälja cigaretter. Men hur snabbt kommer den här utvecklingen att gå egentligen? Och vilka är incitamenten att överge en affärsidé så att säga? Idag kommer vi träffa en av nyckelpersonerna bakom den utveckling som nu är på gång och det paradigmskifte som vi ser inom tobaksindustrin. Det är Claude Geron som är nordisk forskningschef vid Philip Morris International. Välkommen hit. Tack. Du är läkare och kardiolog i botten och du har varit verksam inom läkemedelsindustrin under ett antal år och sedan januari 2017 så är du nordisk forskningschef på Philip Morris International. Var det en riktig introduktion? Ja, det stämmer precis. Får jag fråga så här, det här är ju ett ämne som är kontroversiellt för väldigt många. Du är läkare och kardiolog, alltså du håller på med hjärt-kärlsjukdomar i botten. Va? Mm. Hur kommer det sig att du jobbar inom tobaksindustrin? Som läkare är man ju väldigt medveten om hur skadligt det är att röka. Ungefär hälften av alla de som röker kommer att dö i förtid av en rökningsrelaterad sjukdom. Och som kliniker så har jag ju upplevt hur svårt det är för väldigt många att sluta att röka. Även om de har allvarliga sjukdomar som hjärtinfarkt och lungsjukdomar så är det många som inte klarar av det. Och det trots all information som vi ger och trots moderna rökavvänjningsmedel. Så det behövs fler alternativ för att få folk att sluta med cigaretter. Och Philip Morris strategi för det här är att ersätta den mest skadliga tobaksprodukten, nämligen cigaretter, med produkter som kanske inte är helt ofarliga men som har mindre risk. Och det är det man kallar för skadereduktion. Och det här är ett koncept som man använder inom många andra områden av medicin och har använt väldigt framgångsrikt. Ett exempel är preventivmedel till exempel för att förhindra aborter och oönskade graviditeter. Ett annat område är säkerhetsbälte i bilar eller om vi ska ta något som är väldigt aktuellt och hålla avstånd, 2 meters avstånd till andra när man är ute och handlar för att förhindra att man får covid-19-smitta. Och sen så anar jag lite i din fråga att det finns en skeptisk mot tobaksbolag och kanske mot tobaksbolagsforskning generellt. Ja, alltså här på Samtal med samhället så försöker vi ju vara värdeneutrala så att säga. Men det vet ju både du och jag att det finns synpunkter på de här frågorna. Och det är klart att en och annan ställer sig säkert undrande för hur man som läkare kan jobba med det här. Och jag tror att vi kommer tillbaka till det i alla fall. Men du har ju givit oss en liten introduktion i det här så att vi kommer att prata vidare om det under samtalet tänkte jag. Men jag kan säga så här att ja, men jag förstår skepsisen. Mm. Jag kan säga att innan jag skrev på något kontrakt med Philip Morris International så var jag själv väldigt, väldigt tveksam. Jag gjorde en ganska grundig research och tittade i öppna källor. Vad var egentligen tanken bakom det här? Och den take man har tagit på det här problemet med att folk fortsätter att röka, det är ju att ta fram nya produkter baserade på vetenskap, baserade på samma typ av teknik egentligen som man skulle använda för att ta fram ett nytt läkemedel. Ja. Och när jag förstod det, då insåg jag att jag kommer att göra mer nytta för att försöka få bort cigaretterna om jag jobbar på Philip Morris än vad jag skulle göra som
kliniker eller i min tidigare roll i läkemedelsindustrin? Ja, därför att vad ska vi säga, att få folk att sluta röka, det har man ju hållit på med ganska länge och det har väl ändå haft en viss effekt, får man säga, är det inte så? Förutom det nu som PMI kommer att börja jobba med när det gäller harm reduction. Mm. Men ändå röker folk. Ja, Sverige har varit väldigt framgångsrika i rökavvänjning. Sverige har ju lägst antal rökare i hela världen. Det är ju bara runt 7% som röker dagligen. Men det innebär ju fortsatt att det är 700 000 människor som fortsätter att röka. Och hälften av dem kommer att dö i förtid om de fortsätter med det här. Så att det behövs ju sätt att få fler att komma bort från cigaretterna. Men får jag fråga så här. Alltså, man går nu från att tillverka cigaretter till rökfria produkter. Mm. Är det här en kommersiell affärsidé eller sker det av, vad finns det andra för annat för bakomliggande faktorer? Hälsoskäl, ideella faktorer eller tänker man att det här, för det är ju ändå så att sälja cigaretter har ju varit en väldigt lönande verksamhet under väldigt många år och är fortfarande om jag förstår det rätt. Men det finns ju flera faktorer som ligger bakom det här skiftet. Men det främsta skälet är ju att cigaretter är så pass hälsoskadliga. Och idag vet vi ju inte bara att cigaretter är hälsoskadliga, men också varför cigaretter är så hälsoskadliga. Och det beror inte på tobaken i sig, utan på sättet man använder tobak på cigaretter, nämligen att man bränner tobaken. För när man tänder eld på tobaken, då bildas det mer än 6000 olika ämnen. Och ungefär 100 av de här är väldigt skadliga. Och det är de ämnena som ger upphov till cancer, till hjärtsjukdom, till lungsjukdom. Och den här insikten att det är förbränningen som är det stora problemet, det gör ju också att man kan komma till rätta med tobaksens risker delvis genom att ta bort förbränningen. Vi har en brasa här i bakgrunden. Ja. Och precis samma kemiska process som uppstår i en cigarett uppstår faktiskt i brasan. Så sticker man in huvudet här så uppstår det ju rökgaser och just de är ju giftiga. Vill man ju helst inte sticka in huvudet i brasan. Nej, men jag förstår. Men det är ju ändå så här, jag kan inte riktigt släppa det här, att företag som Philip Morris tjänar ju bra på att sälja cigaretter och framförallt i tredje världen, även om det kanske går ner i ett land som Sverige och andra västländer. Men varför ska man då marknadsföra någonting annat? Är det för att man tror att det kommer att bli ett slut på rökningen förr eller senare i alla fall lagstiftningsmässigt? Eller har man kommit, det är det jag vill komma fram till, har man själv kommit till insikt om att det här är inget bra? Vi ska inte hålla på med det här. Ja, men vår vision om att sluta sälja cigaretter, den gäller inte bara den rika delen av världen, utan den gäller även i utvecklingsländer. Mm. Tittar man på WHO-siffror så säger WHO att idag finns ungefär 1 miljard rökare på jorden. Om 5 år, 2025, kommer det fortsatt finnas 1 miljard människor som röker. Och grunden till det här är att många inte vill eller inte klarar att sluta röka. Och det är klart, vi vill inte sälja en produkt som är mer skadligt än nödvändigt. Så kan vi få alla de här personerna som inte vill eller kan sluta röka eller kan eller vill sluta med nikotin att skifta över till ett mindre skadligt sätt att konsumera nikotin. Och då finns det vinster både för folkhälsan, för den enskilda rökaren, men det finns också vinster för oss, för man ska inte sticka under stol med. Vi är ju ett börsnoterat kommersiellt företag och vi tror ju att vi kommer ha möjlighet att tjäna pengar även på våra rökfria produkter. Så det är klart att har vi valet att tjäna pengar på en väldigt skadlig produkt eller på en mindre skadlig produkt, då tjänar vi ju hellre pengar på en mindre skadlig produkt. Ja, såklart. Så måste det ju vara. Och ni har ju gått ut ganska tydligt med att säga att ni ska göra Sverige till världens första rökfria land. Och ni vill profilera er inom det här området som vi kallar för harm reduction, eller på svenska då skademinimering eller skadereducering. Men vad innebär det här? Du var inne lite grann på det i början, att man ska gå från något som är skadligt till något som är mindre skadligt. Kan du berätta lite liksom hur det ser ut i effekterna om du tänder en cigarett, vilket man ju inte får göra här inne sedan 15 år tillbaka, och respektive om man använder de här
rökfria produkterna som ni nu jobbar med. Mm. Men till att börja med, det bästa är att det finns inte att börja röka överhuvudtaget eller inte använda något nikotin överhuvudtaget. Och röker man så är det bästa att sluta med rökningen och med allt nikotin. Så att nummer ett i skademinimering, det är att vända sig till rätt grupp. Och den grupp vi vänder oss till, det är de som röker men inte klarar eller inte vill sluta att röka. Det är nummer ett. Och till dem vill vi då erbjuda mindre skadliga produkter. Men det räcker ju inte med att ta fram en produkt som är mindre skadlig, utan man måste också få folk att vilja använda den här produkten. Just det. Så det är nummer två så att säga, att försöka få folk att vilja använda produkten. Och idag så har vi de tekniska möjligheterna att genom batteriteknik, genom elektronik, skapa produkter som istället för att bränna tobaken som i cigaretter, värmer tobaken. Och när man då värmer tobaken till under förbränningspunkten, då bildas en ånga istället för rök. Och den ångan skiljer sig väldigt mycket från röken. Tittar man på mängden skadliga substanser i en sån ånga, så är den i medeltal 90-95% lägre än vad det är i röken från en cigarett. Samtidigt har vi då möjligheten att, tack vare att vi använder tobak, ge rökaren smaken av tobak. Vi kan också designa produkterna så att de efterliknar cigaretter, så man känner igen så lättare kan byta över. Men är det här någonting som man talar om när det gäller skadereducering och hos människor som har ett nikotinbehov? Mm. Så talar man om snus till exempel. Mm. Man talar om e-cigaretter och nu kommer även hit något burnprodukter in. Och nu, det blir lite abstrakt när vi sitter och pratar. Har du någon sån här som man kan få titta på? Eller? Nej, men jag kan visa. Och som du nämnde, snus är ju också ett exempel. Vet inte, får ni göra det utan att det blir reklam? Så att säga, för det. Ja, det bör vi kunna göra. För de här produkten som jag pratar om. Jag har ju en hit något barn. Produkten består egentligen av två delar. Det är en elektronisk apparat som heter IQOS. Och sen använder man det tillsammans med tobak som säljs i speciella stickor som kallas för Heatsticks eller varumärkesnamnet. Och den tobaken tänder man inte eld på? Tänder man inte eld på. Så att systemet fungerar på så sätt att man har då en elektronisk apparat som ser ut så här. Och det består egentligen av ett batteri. Och sen en liten elektronisk manik som vi kallar för en hållare. Som innehåller ett blad som värmer tobaken. Och i den här stoppar man ner en tobakssticka som är designad för att efterlikna en cigarett. Så vi har satt ett litet filter på det för att rökaren ska kunna få känslan av ett filter mot munnen. Man stoppar ner heatsticksen i IQOS-apparaten, sätter på den och då värmer man tobaken till en temperatur av runt 350 grader. Sen tar då rökaren blås utav det här på samma sätt som en cigarett och drar ner ångan i lungorna. Och får då samma effekt som fast en betydligt mindre skadlig än en. Man har rökt en cigarett. Ja, man får i sig liknande mängd nikotin. Man får i sig smaken av tobak som är lite annorlunda än cigarettsmaken. För att det är ju inte någon förbränning. Det smakar inte bränt utan det är tobakssmak. Och man får känslan av en cigarett. Mm. Men du, får jag fråga. Alltså, det här är ju rätt intressant. För om jag förstår det rätt så kan vi... Jag ogillar starkt cigarettrök för egen del. Jag tar en cigarr ibland, det tycker jag är gott. Men cigaretter är inte min grej. Och jag skulle inte vilja att du satt och rökte här när vi förde det här samtalet. Men utan att pröva det, tror du att jag skulle bli störd om du använder den där medan vi sitter här? Det du skulle uppleva var att du kände en liten doft. Betydligt mindre än av en cigarett. Att en del av de här 6000 ämnena som uppstår när det brinner, det är ju det som gör att rök luktar, precis som det luktar i brasan. Så de delarna av röklukten är borta. Men du kan känna en svag doft, ungefär som en rostning utav tobak. Men det blir ingen sekundär rök till exempel som kommer ut. Och det blir tydligt mindre som kommer ut i form av ånga från den här produkten än vad som kommer ut i form av rök från en cigarett. Alltså mängden som kommer ut i rummet är mycket mindre. Får jag fråga, röker du själv? Nej, jag röker inte. Nej. Och använder du IQOS? Nej, det brukar jag inte göra. Nej. Det här är en produkt som är för rökare. Just det, ja, jag förstår. Men du, det låter ju bra.
egentligen. Men får jag fråga, varför slutar ni inte sälja cigaretter direkt? Nu när ni har en produkt som ni jobbar med. Alltså, vårt mål är ju att skapa en rökfri värld för alla rökare på hela jorden. Och skulle vi sluta att sälja cigaretter imorgon, så är det egentligen två saker som skulle hända direkt. Våra intäkter skulle försvinna och vi skulle gå i konkurs. Det är ju möjligtvis ett problem för oss, våra anställda och våra aktieägare. Kanske inte för en del andra som ställer frågan. Men nummer två som skulle hända, det är att alla rökare, de skulle bara gå och köpa en annan typ av cigaretter. För det finns ju andra konkurrenter som säljer cigaretter. Så vi skulle egentligen inte ha uppnått någonting i målet att få en rökfri framtid. Så det är skälet framtid. Till att ni fortsätter sälja cigaretter parallellt med utvecklingen av den här produkten alltså? Ja, tanken är ju att vi fasar över rökarna gradvis från cigaretter till de här produkterna. Det är lite som bilindustrin jobbar. Men bilindustrin vill ju sluta tillverka förbränningsmotorer i bilar. Återigen förbränning i bilarna. Och istället satsa på eldrift eller någon annan alternativ mer ren energikälla. Och det är klart, Volvo slutar inte sälja bilar imorgon, utan de måste ju gradvis skifta över konsumenterna till de här nya produkterna. Så det är den utmaning vi står inför just nu. Ja. Och vi kan inte göra det här själva, utan vi behöver ju... Ska man lyckas med det här, så behöver nog hela samhället se till att samverka för att få bort cigaretter. Jag tänkte komma in på det här, för att det görs ju en del forskning kring det här, och det är framförallt ni själva som gör forskning. Hur blir den forskningen transparent, så att säga? För det är, om jag förstår det rätt, så ni forskar förstås mycket kring den här produkten. Själva, och hur gör ni den transparent? Finns någon annan som forskar kring det? Vi har investerat 60 miljarder i forskning, utveckling och produktion av den här produkten. Och framtagningen har varit ungefär som på ett liknande sätt som om man har tagit fram ett läkemedel. Och det innebär ju då att vi som bolag har bedrivit väldigt mycket av forskning initialt. Men forskningen har ju inget egenvärde när den sitter hos oss. Den måste ju delas med omgivningen. Det gäller all typ av forskning. Den måste delas med omgivningen. Och vi gör det genom att publicera i vetenskapliga tidskrifter. Vi presenterar data på kongresser där man kan diskutera med andra oberoende forskare. Och vi är ju öppna för att svara på frågor om någon har frågor till oss. Sen är det naturligtvis så att vi ser gärna att andra oberoende forskare också undersöker den här produkten, så man får mera data och mer vetande kring den här. För vi kommer aldrig kunna ta fram all data man vill veta om. Nej, men görs den oberoende forskningen idag? Förekommer sånt? Det kommer mer och mer oberoende forskning. Ja. Till exempel så nämnde jag att skillnaden på den här ångan som kommer ut ur IQOS och HeatSticks jämfört med cigarettrök är ungefär 90-95% mindre skadliga ämnen i medeltal. De där siffrorna har myndigheter i flera länder ifrågasatt. Rimligt att göra, och då gjort om försöken. Och bland annat holländska hälsomyndigheter har gjort det, tyska hälsomyndigheter har gjort det, amerikanska hälsomyndigheter har gjort det och japanska myndigheter har gjort det. Och de kommer fram till liknande resultat. Så det är ett exempel då att man verifierar vad vi har gjort. Men du, om ni då presenterar era forskningsrön i vetenskapliga artiklar och så, hur tas det här emot av andra oberoende forskare? Litar man på er, eller tänker man men det där är ju någonting som kommer från industrin? Det är klart att det får man ju läsa med vissa glasögon. Eller hur ser man på det? Får ni någon respons? Men jag tror alla forskare läser allting kritiskt som finns i vetenskapliga tidskrifter. Det är ju på något sätt grunden i att man läser vetenskapliga artiklar. Du måste ju ha erfarenhet av det här själv. Ja, att man tittar på saker och ting kritiskt, så kan det vara på det här sättet. Sen har ju tobaksindustrin ett väldigt speciellt problem, och det är historien kring forskning, där man inte har varit transparent och kanske tolkat data på ett felaktigt sätt, historiskt sett. Och det gör att det finns väldigt mycket skepsis mot den forskning som tobaksindustrin bedriver. Problemet skulle jag säga att väldigt många överhuvudtaget inte tittar på forskning. Man läser inte artiklarna. Man försöker inte förstå vad som är gjort, utan man säger från början jag vill inte titta på det här, jag är inte intresserad, för det kommer från tobaksindustrin. Och det är olyckligt, för det gör ju då att man går miste om möjligheten att erbjuda rökarprodukter som faktiskt har potential att ha väldigt mycket lägre risk än vad cigaretter har. Och det som händer då är att
rökande riskerar att bli kvar i rökningen som vi vet är väldigt, väldigt skadlig. Ja, det var, precis. Och Sverige har ju varit ganska envisa när det gäller det här. Man är ju ganska tydlig från svenska myndigheters sida att man förbjuder inte. Man säger att det är ingenting som vi går ut och rekommenderar och talar vi om de här heat-not-burn-produkterna. Man går väl inte ut och rekommenderar vare sig snus eller e-cigaretter heller för den delen. Men i Sverige är det tillåtet att sälja IQOS numera. Sen hur lång tid tillbaka? Det är några år eller ett par år? Ja, 2000. Ja. Den har funnits i Sverige sedan 2019. Ja, men där är det punkt helt enkelt. I Storbritannien och i USA ser det lite annorlunda ut. Där är det väl så att man, till exempel brittiska läkare kan gå ut och rekommendera den här produkten som ett mindre skadligt alternativ till cigaretter. Man kan ju säga att Storbritannien och USA, de har ju anammat den här idén om skademinimering som ett, kan säga, ett tredje ben i tobaksstrategin. Att man fokuserar fortsatt på att folk inte ska börja röka. Man fokuserar fortfarande på att folk ska sluta med allt nikotin. Men i väntan på de klarar att sluta med allt nikotin om de inte vill eller klarar att sluta med cigaretter, så säger man att det är bättre att gå över till ett rökfritt alternativ. I USA har man gjort det på ett speciellt sätt, för där kommer den regulatoriska myndigheten, heter Food and Drug Administration, FDA. De tittar på det vetenskapliga underlaget för produkter, och om de tycker att produkten lever upp till deras vetenskapliga standard, så får man möjlighet att informera konsumenter om att produkten är annorlunda än cigaretter. Och för den här produkten, IQOS med heatstick, så fick vi ett sånt tillstånd i juli i år. Efter mer än 3,5 års granskning av FDA. I USA. Ja. Av både vår forskning och av oberoende FDA, forskning. FDA, ska vi då säga, det är deras motsvarighet till Läkemedelsverket. Eller hur? Ja, man kan säga att det är en blandning av Läkemedelsverket och Folkhälsomyndigheten. Just för det här är ju inte ett läkemedel. Det här är ju heatsticksen är ju tobaksprodukter. Så de granskar också tobaksprodukter. Så det här är ju godkänt som en tobaksprodukt med modifierad risk kontra cigaretter. Och det gör att i USA då får man gå ut och säga till konsumenterna att produkten brinner inte. Den producerar mindre skadliga substanser, och om man skiftar över helt som rökare bort från cigaretterna, får man också i sig mindre skadliga substanser. Och den här produkten är då sammantaget något som FDA bedömer som något som gagnar folkhälsan. Det här skiljer sig ganska mycket från Sverige. För Sverige har historiskt sett, precis som du nämner, haft en tobaksstrategi som går ut på att få bort allt tobaksbruk. Och hur har det gått? Det har inte gått så bra. Det har ju gått bra på det sättet att vi har fått ner rökningen till låga nivåer. Men det är fortfarande 700 000 personer som röker. Och frågan är, vad gör vi med dem? Ökar inte idag igen? Och det ser man kanske inte. Nej, det är nog fortsatt så att rökningen faller. Men det är klart att i vissa grupper så står det still. Där går rökningen inte ner. Och det är ju den här gruppen som man måste adressera, som är svårt nikotinberoende och som inte klarar att sluta eller inte vill sluta. Och nu har man en gyllene möjlighet att göra det. För den svenska tobaksstrategin, den är uppe för revidering just nu. Och då borde det vara möjligt att fortsätta med det som har varit väldigt, väldigt bra. Förhindra att ungdomar börjar röka. Se till att uppmana folk att sluta. Men då också föra in skadereduktion för de grupper som inte klarar det vill sluta röka. Jag tänkte, vi har ju den där ANDT-strategin i Sverige. Och det handlar om alkohol, narkotika, dopingprodukter, tobaksprodukter. Ja, och det händer inte så särskilt mycket i Sverige. Alltså man vill inte riktigt ta till sig det här från svenska myndigheters sida. Man gjorde väl någon utredning från Statens beredning för medicinsk utvärdering här också i somras. Så det blev inte så mycket av det, var det inte så eller? Man fick ett jasso-svar egentligen i den utredningen. För man tittade inte på harm reduction som princip. Man tittade huruvida snus kunde hjälpa folk att sluta röka
eller inte. Och det finns ganska få studier och de spretar åt lite olika håll där. Så man fick ett jasso-svar kan man säga. Men om vi tittar på ANDT-strategin som du nämnde, tobaksområdet, där, så säger man att man ska förhindra all användning av tobak. Vilket skiljer sig från alkoholområdet. Man säger att man vill förhindra skadorna på alkohol. Mm. Så hade man haft motsvarande skrivning som på alkoholområdet på tobaksområdet, då skulle man kunna öppna upp för att göra någon form av differentiering mellan den mest skadade tobaksprodukten, cigaretterna, och produkter som är betydligt mindre skadliga av nikotin och tobaksprodukter, som e-cigaretter, snus, uppvärmda tobaksprodukter. Och sen kan man då omsätta det i praktiken genom att ha dessa olika skatt på produkterna, man kan ge information till rökarna och man kan ändra sättet som de här produkterna säljs på, så man till exempel döljer cigaretten i affärerna medan man låter andra typer av produkter fortsatt synas. Men idag skattas de här produkterna precis som cigaretter, vilka cigaretter som helst alltså. Det här är ju inte, heatsticksen är ju inte cigaretter. Nej, men de skattas på samma sätt som cigaretter? De beskattas som röktobak. Okej. Okay. Mm. Men varför tror du att det är så här i Sverige att man inte vill gå vidare? Är det för att du var inne lite grann på det tidigare, att man har satsat så mycket på en nolltolerans när det gäller tobaksbruk, att man inte vill ändra på den? Är det så, tror du? Eller men jag tror att det finns historiska orsaker. Jag tror att det tyvärr delvis finns en okunskap. Och sen så finns det nog en ovilja att ändra sitt synsätt. Jag tror också man är ganska nöjd med att man har fått ner rökningen till bara 7% daglig rökning. Men trots allt, det är 700 000 människor som röker varje dag. Hälften av dem kommer att dö av sin rökning. Och idag finns faktiskt, om man tittar på de här olika produktkategorierna som de har nämnt, snus, e-cigaretter, uppvärmda tobaksprodukter. Jag skulle säga att alla rökare borde kunna hitta en produkt som ersatte cigaretterna och skifta över. Och då skulle inte cigaretterna behöva säljas överhuvudtaget. Så Sverige har ju faktiskt en unik möjlighet att sätta ett slutdatum för när cigaretten ska säljas. Och det är vad man skulle vilja i Sverige, har jag förstått. I alla fall göra Sverige till världens första rökfria nation eller land. Absolut. Men du, och det är vi nog alla överens om, att cigaretter borde man inte använda sig av. I varje fall inte om man tänder dem. Men sen finns det ju en del kritiker som menar att ta den här produkten IQOS som ni har då, att det skulle kunna vara ett sätt att få icke-rökare att börja använda tobak. Och då vet vi ju då att den är inte helt ofarlig, utan röker du inte, ja, då får du inga skador, i varje fall inte av tobak. Men börjar du med den här så får du lite skador, dock bara en bråkdel av vad du får i dig med en cigarett. Men ligger det någonting i det här vad kritikerna säger, att det faktiskt kan vara ett sätt att börja med tobak och sen kanske gå vidare till cigaretter? Att det är någon form av light-version av cigaretter där. Ser du att det ligger någonting i vad kritikerna säger? Men vi är ju väldigt tydliga. Röker du inte, börja inte med någon nikotinprodukt. Använder du någon nikotinprodukt, bäst är att sluta. Kan eller klarar du inte att sluta, då kan du skifta över till en rökfri produkt. Sen så är det naturligtvis så att risk finns ju alltid att personer som inte röker kan börja med produkten. Och det här är någonting vi har haft med oss när vi har utvecklat produkten. I designen, i tankesättet av att utveckla produkten. Också i forskningen kring produkten innan vi placerade den på marknaden. Vi gjorde väldigt stora studier där vi undersökte om icke-rökare förstod att det här inte var en produkt för dem. Och i och med att produkten innehåller tobak, de här heatsticksen liknar cigaretter, de har ett filter, det är en tobaksrulle, så förstod rökarna att det här är icke-rökarna, att det här är inte en produkt för mig, det här är tobak, det här är inte en produkt jag ska använda. För ni har lagt ner mycket, förlåt jag kanske avbröt dig nu, men ni har lagt ner mycket forskning innan ni har gått ut med den här typen av instrument för harm reduction. Ja, det har vi gjort. Vi har investerat, som jag sa, nästan 60 miljarder svenska kronor i det här. Och jag nämnde ju den här saken vi skickade till, den här ansökan till Food and Drug Administration. Den var nästan 200 000 sidor lång.
med olika forskningsresultat. Det tar ett tag att läsa igenom. Det tog 2-3,5 år så att det, och de var ganska många. Ja. Men det viktigaste är vad händer när produkten hamnar på marknaden, för det är ju någonting man faktiskt kan följa. Just det. Och det har man gjort. Det första landet vi lanserade den här produkten i, det var Japan, det lanserades 2014. Och där har ju myndigheterna följt upp vilka är det som använder produkten. Och då ser man att mer än 95% av alla som använder den här produkten är folk som innan de gick över till den här produkten då rökte. Och de övriga 5% är icke-rökare? Ja, det är någon enstaka procent som är icke före detta rökare framförallt. Och sen är det några som inte vill svara på frågan. Och sen finns det säkert någon som är en icke-rökare. Det är också någon enstaka procent här. För att ungdomar då skulle börja med den här som ju är en väldigt, om jag förstår det rätt, mild produkt. Att ungdomar skulle börja med att lockas in på det här sättet, det är ju någonting som kritiker också anför. Det menar du, det finns ingen särskild risk för det? Jag ska säga, det här är ju, ungdomar ska inte använda några nikotinprodukter, punkt. Jag skulle inte säga att det här är en mild produkt på något sätt. Så det här är en IQOS med heatsticks är ju en produkt som ska ersätta cigaretterna, som har mindre risk än vad cigaretter har, ett bättre alternativ än cigaretter. Men jag skulle inte säga att det är mild, för det är fortfarande en produkt som innehåller nikotin, en produkt som är beroendeframkallande. Så att det är absolut ingenting man ska använda som milt eller snällt. Men myndigheter har ju tittat på det här också. Vi använder ungdomar den här produkten. För det har ju varit en diskussion kring en del andra tobaksprodukter och nikotinprodukter som e-cigaretter till exempel. Och det man har sett i Tyskland och Schweiz där myndigheterna tittar på det här, det är att väldigt få ungdomar använder den här produkten. Det är någon enstaka procent som har provat den. Och naturligtvis ännu färre då som använder den regelbundet. Och det är långt, långt färre än vad som har prövat cigaretter. Ja. Så det verkar ändå som de åtgärder som vi har satt in för att förhindra att ungdomar använder det fungerar. Och dels handlar det om designen, man förstår att det här är en tobaksprodukt, men också handlar det om marknadsföringen. Vi riktar oss inte till ungdomar i marknadsföringen. Och om man går in och vill köpa en sån här produkt i någon av våra butiker, den första frågan man får är, hur gammal är du? Är man tveksam ska man visa lägg naturligtvis. Ja, men det här är ju åldersgräns på den här precis som på andra. 18 års åldersgräns, ja. Precis som på alla andra nikotin- och tobaksprodukter för heatsticksen och för själva apparaten IQOS också 18 års gräns. Men sen frågar vi också, röker du? Och säger man, nej jag röker inte. Ja. Då säger vi, den här produkten inte till dig. Nej. Men om man ändå vill köpa den? Om jag ändå skulle vilja köpa? Så får du inte köpa den utav oss. Nej, okej. Okay. Vi pratade lite grann om nikotinets roll. Mm. Vi var inne på det och att det kan... nikotinprodukter är ju då åldersbestämda så att säga när du får köpa den. En del menar ju då att nikotin är skadligt. Andra säger att det är i princip harmlöst. Vad säger du? Nikotinet är ju beroendeframkallande. För här har vi ju nikotin. Ja, och nikotinet är en av orsakerna till att man röker. Mm. Att man är beroende av nikotin. Så nikotinet är beroendeframkallande. Och det är ju inte oskadligt i och med att det är beroendeframkallande. Det är ju inte harmlöst i och med att det är beroendeframkallande. Och nikotin är inte carcinogen. Man får inte cancer av nikotin. Men nikotin är inte harmlöst ur andra hänseende heller. För man kan se till exempel om man är gravid ska man absolut inte använda nikotin. För det kan ha påverkan på fostret. Om man har diabetes ska man absolut inte använda nikotin. För det kan öka risken. Och har man haft en hjärtinfarkt till exempel, då ska man heller inte använda nikotin, för det kan öka risken för att dö om man skulle få en ny hjärtinfarkt. Så nikotin är inte harmlös, men det är inte huvudorsaken till alla de problem som cigaretter ger upphov till. För om man jämför, om man tittar då på vad så är det skadliga med cigaretter, då är det att tobaken brinner, det bildas mer än 100 olika substanser som är väldigt, väldigt skadliga, mycket mer skadliga än vad nikotin är i sig. Men nikotin är inte harmlöst. Det är inte harmlöst. Nej. Men det är beroendeframkallande. Och beroendeframkallande, ja. Absolut. Men du, vi har pratat om Storbritannien, vi har pratat om USA, vi har pratat om Sverige i det här. Var, om jag förstår det rätt, så får man inte marknadsföra, eller inte marknadsföra, men man får inte sälja
IQOS, den här produkten vi pratar om nu, i alla länder. Det gäller också inom EU, utan det är vissa EU-länder som är stängda än så länge. Är det så? Ja, men titta på IQOS med HeatStick och EU, så är det tillåtet i alla EU-länder. Ja. Nej, men det är inte tillåtet i Norge ännu. Det kommer att bli tillåtet att sälja det i Norge så småningom också, för de kommer också implementera. Men även Danmark vet jag, och Estland har jag sett tidigare har varit tveksamma till det här, men där är det tillåtet idag. Så. Det är tillåtet att sälja, men sen finns inte produkten på alla marknader. Nej, det, okay. Det har ju med sådana skäl som vi pratar om, att för att kunna sälja en sån här produkt så måste man kunna ge rökarna information om att produkten finns, för annars kommer inte någon att köpa. Nej. Man måste också ha någon form av skatt som är rimlig, för det får inte bli dyrare än vad cigaretter. Nej, det är för då kommer ingen att köpa det. Så att sådana faktorer kan påverka om man säljer produkten på marknaden, men de är tillåtna i alla EU-länder. Och om man har köpt en sån här apparat eller HeatStick, så kan man ju ta det mellan alla länder utan att bli stoppad i tullen inom EU. Men i Norge går det inte alltså? I Norge går det inte än så länge, för där har man ett förbud mot nikotinprodukter. Men det förbudet kommer man att häva, det har Stortinget beslutat om. Och deras hälsovårdsminister var ute så pass sent som nu i höstas och sa att vi vill göra det här så snabbt som möjligt. Få bort det förbudet som finns mot nya nikotin- och tobaksprodukter i Norge. Hur ser det ut i resten av världen? Japan nämnde vi till exempel. Kina måste ju vara en jättemarknad. Kina är en jättestor marknad. Där är inte de här produkterna tillåtna. Och det här är ju en paradox då. Att, vad kan det bero på, tror du? Jag ska inte spekulera i vad det beror på. Men det är ju, det kan vara kulturella skillnader. Det kan vara väldigt många saker som gör att produkterna inte tillåts. Men det är ju en paradox någonstans här. Att det är fler rika, välbeställda länder där de här produkterna är tillåtna. Medan i länder som är kanske mindre välbeställda, där har myndigheterna gått och förbjudit de här produkterna. Men man tillåter fortsatt cigaretter. Vilket blir väldigt, väldigt märkligt. Ja, det låter märkligt. För det är kanske där man borde lansera dem egentligen. Men du, jag funderar på det här med rökning. Vi har ju nu under året, sen året var ungt så att säga, legat under coronarestriktioner. Och man gjorde ju ett par, i mitt tycke, intressanta undersökningar i början av, eller före sommaren nu. Någon som gjordes i Mexiko, någon som gjordes i Israel, en eller ett par som gjordes i Frankrike, att just rökare har klarat corona bättre. Dödligheten har inte, eller inte dödligheten, utan det har varit färre rökare som har intensivvårdats än icke-rökare. Och då frågar man sig, vad beror det här på? Ska man börja röka nu, eller är det bara nikotinet det handlar om, eller... Ja, man ska absolut inte börja röka. Det kan vi ju slå fast definitivt. Och det är som du säger, det finns ju studier som visar det här. Man ska också vara klar med att det finns studier som visar åt andra hållet att rökare faktiskt har en sämre prognos. Börjar man bena upp det här lite, så verkar de flesta studier visa att om man är rökare och så får man en infektion med covid-19, så har man ökad risk att dö eller få allvarliga komplikationer av sin infektion. Och det är kanske inte så konstigt, för många har ju då en hjärtsjukdom eller lungsjukdom som ligger latent. Det diskussionen mer handlar om är, har man minskad risk att bli smittad av sjukdomen om man är rökare? Och om det är på det sättet, det är som sagt omdiskuterat, och i så fall, vad är orsaken? Är det nikotinet eller är det någonting annat i cigarettröken som har den här potentiellt skyddande effekten? Och där behövs det ju mer forskning. Det som är positivt är att det pågår studier nu där man tittar på snus och man tittar på nikotinersättningsprodukter, nikotintuggummi och nikotinplåster, för att försöka bena ut, har nikotin någon roll i det här? Men i mångt och mycket, du får, ska man börja röka, det blir ju här en ganska teoretisk diskussion. För vi vet ju, corona eller inte corona, så är det så att röker man, så riskerar man att få en väldig massa sjukdomar. Lungsjukdomar, hjärtsjukdomar. Och de får man även om det finns corona i samhället. Så vårt råd är ganska enkelt. Börja inte röka om du inte röker.
om du röker, sluta, men kan eller klarar du inte att sluta, byt en annan produkt som är rökfri. Så det är ingen idé att tända en cigg och fortsätta för att slippa corona med andra ord? Absolut kan vi inte. Konstatera? Nej. Men det här är ju intressant i alla fall, och det, vi kan konstatera att det behövs ganska mycket mer forskning till det, både från er och från oberoende forskare, och att man kanske så småningom kan skapa någon form av synergieffekter inom forskningen för att komma vidare i det här. Och jag är ändå lite fascinerad över att det är ett sådant stopp i Sverige för att överhuvudtaget ens diskutera frågorna. Och då är ju frågan, liksom, vad gör man för att lätta på det här? Är lösningen att visa vad man gör i Japan eller i USA kanske, eller i Storbritannien? Vad tror du? Hur ska vi komma förbi det här, den här oviljan att diskutera problemen och hitta lösningar? Men jag tror att det handlar om att titta på vad andra länder gör, förutsättningslöst gå in och titta på forskningen. Men jag tror också att det behövs politiska initiativ här, där politikerna säger att ja, vi vill gå in och titta på skadereduktion och undersöka vad kan det ge för någonting för Sverige. Finns det några politiker i Sverige idag som vill göra det? Det måste ha pratat med en och annan. Det finns ju ett stöd för skadereduktion i flera politiska partier inom flera områden, skulle jag säga. Så att det finns ett stöd för det i socialutskottet bland annat, för att undersöka skadereduktion inom olika områden. Då. Ja. Och det har att göra med att man vet att det här är effektivt. Man vet att det har varit effektivt i narkotikaområdet till exempel. Så att det är någonting som är värt att ändå undersöka. Men det är kanske ingen valvinnare att prata tobak? Nej, som jag sa så är det är ungefär 700 000 människor som röker. Det är väldigt många, men det är ganska få jämfört med alla andra väljare. Mm. Så att det är klart att tobaksfrågan i Sverige är inte de politiska valvinnare som man ställs på barrikaderna. Och det är ju inte heller så att man tjänar röster från icke-rökare genom att börja prata om tobak. För det är ju ett område, som du säger, det är tabubelagt. Mm. Det är mycket... Det finns en moralism i det här området och man vill helst inte prata om rökarna. Nej, men man kanske kunde vinna röster genom att börja tala om bättre alternativ och skadereducering. Ja, jag tror det. Jag hoppas att något politiskt parti gör det. Ja, vi får väl se vad som händer. Jag tänkte runda av lite där och jag har några frågor till dig sen avslutningsvis som handlar om helt andra saker än tobaksbruk. Mm. Jag skulle vilja fråga, känner du att du har fått tala till punkt och som delge tittarna och mig och tittarna det som kan vara intressant kring de här frågorna? Ja, det tycker jag absolut, och det har varit ett väldigt trevligt samtal att kunna utveckla. Ja, nej, men det är spännande, det tycker jag också. Det var mycket trevligt och spännande. Och avslutningsvis då, så skulle jag vilja fråga någonting helt annat. Du är ju inte rökare, så att fråga om du föredrar kubanska eller dominikanska cigarrer, det är helt meningslöst. Då. Jag vet vad jag föredrar, men det kan vi lämna därhen. Men jag råkar veta att du är ganska duktig på viner. Mm. Så att jag tänkte ställa några vinfrågor till det i alla fall. Du får svara ett alternativ är rätt ur din synvinkel. Rött vin eller vitt vin? Ja, vitt vin skulle jag säga. Vitt vin. Då ska jag fråga från nya världen eller från gamla världen? Ja, från gamla världen. Från gamla världen. Och om du ändå måste välja en röd och en vit druva, Cabernet Sauvignon eller Chardonnay? Jag skulle ju säga Riesling för att vara lite motsträvig här. Men det fick du ju inte göra i det här fallet. Men vi godtar det svaret också. Då. Tack Claude Guéron för att du var med i samtal med samhället. Det var intressant tycker jag. Tack.